44-12. Jo, rita ett koordinatsystem med ålder på x-axeln och längd på y-axeln. Pricka in värdena. Anpassa för hand en linje och ange linjens ekvation. Okej. Okay. Lite jobbigt, men vi ska göra det. Ålder först. Som vi har. Som vi ser 1 och 54 längd. Där har vi. Och sen vi har 2 och 57. Där har vi. Sen har vi 3 och 62. 62. Där har vi. Och sen vi har 4 och 64. Sen vad har vi mer? Och sen 5 och 67. 5 och 67. Nej, det går inte. Vi måste ha den och den. Så att han kan läsa. Okej, då har vi där. Så om man anpassar, antingen ni väljer bägge två där, den här, eller de två. Så det beror på vad ni vill. Om man väljer den här två då. Där har vi. Om vi väljer den, alltså, ska vi skriva ju. Okej. Hoppas att den kommer inte. Om vi väljer 1 och 54 och sen 2 och 57. Okej. Vad ska vi ska ha? Vi har 1 och 54. Oj, 54 är det, inte 59. 54 och sen 2 och 57. Den som vi valde. Så vår k är 57 dividerat med, jag subtraherar med 54 dividerat med 2 minus 1. Så har vi 3. Så vår k är 3. Så m då, så har vi. Vi använder kanske 1 och 54 igen. Så 54 är lika med k som är 3. Det vill säga x som är 1 adderar med m. Så har vi 54 minus 3. Alltså minus 3 där, minus 3 där. Så har vi 40. Så kanske jag sätta bort den här. Då. Så får jag m som är 51 då. Så min ekvation för A nu då, så har vi I är lika med K som är 3, X plus 51. Det var den, vår, när vi gör det med hand. Nu ska vi göra med den med miniräknare. Vi ska ta fram en miniräknare där. Vi gör kanske större så. Det blir bra. Okej. Vi ska bara förbereda. Pausar jag lite. Nu har jag förberett. Vi ska bara testa. 1 och 54. 2 och 57. 3 och 62. 4 och 64. 5 och 67. Där. Så är det graf. Vi fick nästan lika där. Och det ska vi kalkylera. Ska vi göra x. Linjär ju. Vi tittar på rätt linje. Och det. AX plus V ska vi ha. Den som de fick är 3,3 och 50,9. Den är nästan, ja, den är nästan lika. Som vi drar där nu då. Som vi ser. Här är den som de tog den exakt. Bara en som de tog. Men jag tog två för enkelhetens skull. Men det är inte så långt ifrån. Eller hur? Ska vi titta på exit nu då. Igen. Ska vi titta på. Vi ska ändra nu. Då har vi 3850.
3000 och 850. Nu är det vitt vi ska titta nu. 4, 2, 80. 47, 30. 54, 10. 58, 20. Ska 5, 58, 20. Är det 58 där? Ja, precis. Jag tror det var 56. 4, 54, 10. 3, 57, 30. 2, 42, 80. Och 1, 38, 50. Okej. Okay. Nu ska vi ta graf. Den där är grafen då. Den följer rätt linje också. Kalk med x där. Så tar vi F1 igen. Så har vi den ökar egentligen. Det här är vår k-värde. Den ökar 507 gram varje månad då. Och ja, vår m-värde är 3000. Så vi ska vara 507x plus 3290.